God morgon. God morgon! Idag så ska vi spela in en vlogg. Vi är nu på väg till Stockholm och ska hitta på massa galna saker. Dagens avsnitt är i samarbete med MTR. Vi har kört en tävling på Instagram där vi lottar ut en resa i sviten. Sjukaste sviten ni någonsin kommer att ha sett. Vinnarna av den här MTR-tävlingen är Linje Tam och Nisse, men egentligen heter Emily. Här har vi Nisse. Säg Nisse. Ja. Säg hej till kameran, Nisse. Hej, hej. Vi trodde faktiskt det att vi skulle pranka oss. Ja, det skulle vi aldrig. Ja, men typ genom att inte dyka upp eller någonting. Ja, vi tänkte ju inte dyka upp, men så Carl var hungrig. På tågresan här så kommer vi få äta lite gott och så i Herrljunga, det är nästa stopp om 15 minuter, då kommer en kille på tåget som heter Emil. Spelar lite gitarr och gör så att det blir lite god stämning här. Alltså Emil Gullam från State of Drama, han har varit med i Melodifestivalen. Han är från dina trakter, va? Ja, han är hemifrån. Ja. Och det de här tjejerna har vunnit, det är tågresan till Stockholm med lite trerätters, lite underhållning på tåget och en övernattning i Stockholm. Ja. Hallå! Tjena. Välkommen! Carl, Emil. Tjena, Emil. Tjena. Vi har ju alltså satt innan. Ja, då har vi. Lukas. Emil. Vi är ju från samma håla nästan. Vi kör igång med lite käk. Men ni vill ha lycka till. Nej, men vänta lite. Vad han ska ha för fan inte ha mat. Var på dejt igår. Oj. Wow. Missan. Var han snäll? Han var jättesnäll, så ja. Det är ju bra. Godkänt. Kommer ni ses igen? Vi går med. Så. Kommer ni ses igen? Har du en hälsning till heta Nisse? Magnus. Nej. Magnus. Heta Magnus? Ja. Kommer du och Magnus, Magnus ses igen? Ge Magnus en hälsning nu. Varför blir du så röd för? Allt det kommer vara med. Ja, vi kommer nog ses igen. Vill ni ha en liten låt till Ja, men det kör vi. Jag var med i ett band som heter State of Drama som vi pratade om innan. Som var med i Mello 2013 och 14. Och 2013 slog vi igenom, stod på Sikvitt direkt final. Och så allting vände över något. Och då hade vi den låten, blev faktiskt Sveriges näst mest spelade låt på radio. Oj! Oj. Ja, det är bra. Så jag tänkte jag kan lira lite så ni vet. Vänta lite. Ja, kör. Får jag gissa? Vad fan heter han nu? Falling. Är det Falling? Det går så här. She passes by even without her beautiful smile. I wonder if I even have the courage to ask her. It's going to fit the dress on, girl. Och så är det en sån till. Har ni egen toalett? Ja. Fan, det har jag drömt om länge. Jag var inne och kollade. Jag var alltså undrar så länge som helst. Och du fick ju tuta också, Jonas. Va? Och styra. Du fick tuta. Den grejen du vet, alltså det är ju en liten skada alla gitarrister har. Det är när de har pratat färdigt så här bara. Där. Så här bara. Ja, men nu kör vi då. Måste bort. Kan inte sitta still. Du desperado. Jag är psykopat. Tillbaka. Jag är en psykopat.
Sommar, sommar, sol igen. Det kommer aldrig kännas bättre än det känns just nu. Sommar, sommar, sol igen. Det kommer aldrig kännas bättre än det känns just nu. Sonic feeling här och nu. Så jäkla nice. Chilla galen ska och nu. Så jäkla nice. Innan solen går upp en gång till. Både du och jag vet vad vi vill. Vi tar en steg till här. Fått lite mat, lyssna på god musik och bara haft det jävligt mysigt här. Men som sagt, vi syns när vi är framme i Stockholm. Vi syns i Stockholm. Hej då. Syns i Stockholm. Hej då. Då är vi framme i Stockholm. Stockholm, Stockholm, stad i världen. Stockholm, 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 Stockholm. Är det varmare nu? Det är varmare här i Göteborg, det måste vara. Ja. Rålvarmt. 28 grader plus. Ja. Det handlar ju om att det är Gulfströmmen som värmer upp västkusten. Nej, nej, det är inte Gulfströmmen. Det är Golf. Det är Stureplan som värmer upp den. Spela en låt här. Lukas, det är inte din innan. Vad har du stulit nu? Vad har du snott den? Jag spelar. Nej, ge tillbaka i fallen nu, Lukas. Nej. Du kan. Va? Ja, förlåt, alltså, ursäkta, fan. Det var... Ja, han är lite fan. Jag ställer den där, inte mer. Aha. Nej, Lukas. Lukas. Lycka till nu då! Ja, tack så mycket. Ja, det är kul. Hoppa nu. Detsamma. Oj då, nu blir det korskramar här. Hej då. Ja, gör det. Ja, och grattis än en gång. Och lycka till på... Ja, tack så jättemycket. Eran vistelse. Hej då, Jonas. Hej då. Det här gör grejen nu. Hej då. Jag också prankade. Om ni får säga det själva då, grabbar. Vad är det roligaste som har hänt under det här året som vi har träffats? Guldtuben tycker jag. Guldtuben. Ja. Vad tycker du, Kalle då? Låtsläppet kanske? Ja, jag tycker låtsläppet. Ja. Kul. Jag tycker bildsprängningen. Jag tycker ingenting. Skittråk. Nej, jo, bildsprängningen. Hej. Karl, är du med på bild? Oh, jag vet inte hur jag ska bete mig från Karl. Nu är vi på United Screens kontor. Jag vet hur man gör. Så här, ja. Tittar jag rakt in i kameran, inte i viewfinder. I linsen. De som gör det, ja, jag bara. Ja, det är fan en skärpning på er. Men jag tror jag kollar rätt nu. Vi ska hit och hänga lite, som Lukas sa innan. Och nu är vi här, det är riktigt varmt. Över 20 grader ute. Dricka något kallt. Det är det som är vloggen nästan. Ja. Sådär. Nu sitter vi i en taxi på väg till nästa möte. Och det är, vi ska träffa en tjej som heter Emelina. Ja. Så nu ska vi till Sturegatan här i Stockholm. Ja. Sture P! Jag måste bara, ska vi till Sture P? Ja, Sture P. Är det Sture P vi ska till? Ja. Ja, då måste jag faktiskt ta ett glas dampa och kanske en hummer eller två gratinerad i Ostronfond. Jävlar vilka armjävlar! Jävla armar du har! Jävlar! Jag ska säga en sak, det är hummer som har födit de här. Så nästa möte, vi får se om vi filmar någonting där. Annars syns vi efter, vi är väldigt sugna på en glass. Ja, vi tar en glass. Ja, eller en smoothie. Ja. Ja. Soligt väder i Stock. Det är en fin fredagskväll som det kan vara på sommaren. Ett sms i telefonen säger ding, ding. Säg det till alla, jag är på väg. Jag följer varje steg hon tar. Vad tycker du om svensk sommar? Är det inte härligt? Alltså jag gillar ju kyla, mörker och... Nej. För jag känner hur det bränner, hur det är ju... Då har vi haft ett till möte. Fan, det har varit en lång dag, eller? Har du inte det? Jo, klockan är inte så mycket, men det... Vad är det nu? Den är 5. Vi ska med tåget 17. När kom vi hit? Vi kom hit 14:30. Halv 3. Och nu ska vi har varit här i 3 timmar, så då ska vi åka hem igen. Ja. Ja, det är flängigt. Nu kommer vi göra så här att vi åker till centralen. Förhoppningsvis kommer vi tid, annars blir det Hotel Anton. Förhoppningsvis så kommer vi tid till centralen så vi kan åka hem. Och då tar vi en glass, va? Ja, och snackar lite allmänt om vad som händer just nu. En twister, jävel. En twister. Hade inte det varit en twister och en sån smoothie.
Ja, men det gör vi. Då är vi på väg hem. Fan, det var en hektisk dag. Ja. Vi flänger och flänger och far. Ja. Vi var uppe i 3 timmar. Ja. Nu är det 3 timmar sedan vi kom fram. Ja. Nu är vi på väg tillbaka igen. Han är lite glatt. Två möten han vi är med. Två möten och 2 tågresor. Ja. Men fan, den här vloggen kanske var lite spretig, men det är lite så det är varenda vlogg är. Det är så det fungerar när det är med oss. Ja. Men vloggar är ju ganska spretiga. Ja, det gör. Det händer ju saker hela tiden och nu fick vi ju äntligen åka med de här vinnarna också. Så det var ju kul. Vi var ju med i Bingolotto igår. Ser ni mig här? Jag har solen och jag sitter skitsamma. Ni kan få se en liten snutt därifrån, tänkte vi. I vårt första live-uppträdande. Någonsin. Ja, det var fett. Ta en titt här. Grupp. Vi hade roligt och vi levererade lite glädje förhoppningsvis, så det var skoj. Men du uppskattar inte när jag solade där. Jag gillar inte det riktigt. Solade? Ja. Jag drog solo på keyboard, kolla där. Solade sången. Ja, nej, men det var kul till en början. På söndag kommer vi snappa ett extra roligt klipp, kan vi säga. Ja. Vi kommer inte avslöja vad det är, för då snor någon det. Men det är väldigt somrigt och det var härligt. Ja, och även lite... Vi kan säga så här. Vi säger ingenting. På söndag blir det kul. Nej, men gött. Det var allt för idag. Hoppas ni uppskattar den här. Ja. Tack för alla ni som lyssnar på Sommar Sol. Ja. Den har gått så grymt bra och det är tack vare er. Framförallt, det är midsommarafton imorgon och folk ska säkert ut och partaja på lördag också. Eller fira på sitt sätt. Och då får ni lyssna på Sommar. Alla till er där ute som har Instagram. Kan inte ni så här spela in en rolig video när ni gör något kul till Sommar Sol, till låten. Och så hashtaggar ni Sommar Sol så vi kan hitta den. Vänta, det vore jävligt kul att se. Vänta lite, jag har en bra grej. Det där är riktigt bra, Jonas. Hashtagga Sommar Sol och lägg upp något roligt när det dansar kul kanske till den videon. Eller gör någon rolig midsommarvideo. Var kreativa och så hashtaggar det så vi kan hitta den. Ska vi göra så här? Den videon som vi tycker är roligast, den tar vi med i nästa avsnitt. Ja. Det gör vi, eller vi tar med några stycken. Vi tar med gäng. Hashtagga Sommar Sol. Det är skitbra. När ni sjunger med eller dansar med låten. Det är klockrent. Så laddar vi ner dem och tar med dem i nästa avsnitt. Fan vad bra. Ja, skitkul. Nu ska vi käka glass, jag har ändrat upp en. Du är med, såg jag. Hela flöjningen, det har varit mer nu. Ska vi ångla? Det ilar det här. Tjabla allihopa. Vi älskar er. Syns på söndag. Vi älskar er. Ha en god midsommar. Ha en grymt bra midsommar. Hej. Hejdå. Låt oss glömma bort alla saker som vi